Hej! Nu sitter jag här med Amar som blev prisvinnare mot Giffarna. Och sitter här med hans lägenhet. Så nu så ska jag fråga några frågor. Hej Amar! Hej! Hej. Vad tyckte du om matchen mot Giffarna? Det var skönt att slå dem faktiskt eftersom vi torskade första matchen mot dem. Skön vinst! Varför tror du att ni vann denna gång? Först och främst tror jag för att vi torskade mot dem. Och det är något slags derby har jag hört här uppe i Norrland. Så det var, jag vet inte, jag tyckte vi var bättre än dem och förtjänade att vinna. Ja, ni var mycket bättre. Vad tycker du om konkurrensen på mittfältet? Det är många bra mittfältare. Vilket är bra för oss och det höjer oss själva som fotbollsspelare. Det är bara bra att det finns konkurrens. Mm. Och Eder fick starta nu. Kändes det bra att spela med honom? Ja, han har ju varit med oss sedan, jag vet inte, i juni, juli tror jag. Så det var som vilken annan fotbollsspelare som helst. Han har kört med oss och visade hur duktig han är. Mm. Vad tycker du att ni är bäst på som lag? Hålla bollen inom laget. Ja, det är ni väldigt bra på. Du har gjort några mål nu också. Ja. Vart kul. Ja. Snygga mål. Ja, helt okej. Nu har ni haft lite ledigt en vecka. Har det varit skönt? Ja, jag åkte hem till Stockholm och hälsade på familjen. Jag hade inte varit där på ett bra tag. Så jag hann träffa alla där hemma. Kul. Vad tror du om nästa match då ni åker och möter Varberg? Ja, vi möter Varberg. Jag vet inte, vi torskade mot dem senast. Jag tyckte vi spelade bra mot dem fast vi var en man mindre. Under en längre period av matchen och jag vet inte, jag tror det kan bli en bra match för oss. Mm. Annars då, trivs du Östersund? Ja, jag trivs här i Östersund. Mysig stad faktiskt. Trevliga människor. Sen så spelar vi en rolig fotboll så allt är bra här. Gillar du maten på Husman? Ska jag vara helt ärlig? Ja. Nej. Varför inte? För jag, Emir, Sinan, Isaac äter inte griskött. Ja. Och vi har fått smaka på fisk nästan varenda dag. Du läst på fisken? Ja, hockeyfilé. Ja. Du leder trissen, stort. Ligger ettan. Tänker du något på alla trisslotter du kan vinna? Vad jag kommer göra med pengarna om jag vinner? Ja, tänker du på någonting vad du skulle kunna vinna eller? Nej, jag vet inte. Vi får ta det då. Ja. Det är inte klart. Hoppas att du kanske vinner då. Vinner jag då har jag planer. Då har du planer. Ja, vad bra. Tack för mig och tack Amar. Tack själv. Lycka till nästa match. Tack. Hej då. Hej.